Hej hörni, nu är det alltså dags för kanske den mest spektakulära delen i den här följetongen om 244 GLT:n. Vi polerar bilen. Vi har alltså gjort avsnitt när vi hämtar den, när vi tvättar den. Nu är det dags för polering. Den här förvandlingen är helt crazy. Alltså, jag vill ju säga det. Nog för att jag har gjort det här många gånger och är ganska skillad på det. Men produkten också, det är så här, det här kan ni fixa hemma. Det är sjukt enkelt och sjukt roligt. Ni kommer få se, det här är helt crazy. Så bänka er framför tvn nu, ta fram popcorn och en lång burk och sen kör vi igång. Ja, men då har vi alltså äntligen kommit fram till poleringsvideon. Och det är typ det roligaste. Vi har ju smygpolerat lite grann här. Men ni kan ju titta på den här ytan. Det är inte så att den är repfri direkt. Den är väldigt, väldigt extremt repig skulle jag vilja säga. Men den kommer bli extremt fin och blank. Det här är ju typ drömlacker att hålla på med, för de är skitmjuka, så det går jättefort att få bort repor på dem, så det kommer liksom inte ta speciellt lång tid. Sen är det mycket detaljeringsarbete och sådär som kommer ta tid, men själva grovjobbet, det går fort. Och det ska vi visa här nu med vår nya DA15 V2 polermaskin. På fredag så kommer någon att hämta den här bilen, så den ska vara klar då. Och då ska vi förhoppningsvis ha fått igång den och motionerat den och känt så att allting funkar och så vidare. Men vi är på god väg, så att det är utsidan och den lilla detaljen med insidan kvar. Och där tror jag att vi får slänga ut inredningen och vi får köra ozonaggregat och vi får sanera helt enkelt innan det är färdigt. Men ingenting är omöjligt, inte bara en 244. Det är bara nice, allt är bara nice nu. Och alltså, någonting har ju hänt på både försäljning och sociala medier, för det är liksom full mugg. Vi får ju jättemycket nya följare och vi säljer jättebra. Så det är skitroligt. Det är bara att vi ska hinna med också. Och nu, så typ det jag lägger lite för mycket energi på, det är att tänka på den här bilen. Och så här bara, jag vill börja polera. Det ska vi göra nu. Så det blir ju riktigt nice. Ni kommer få se en bra, alltså förvandlingen på den här bilen från början till slut. Den kommer vara. Den här bilen, för 20 år sedan, då hade det bara varit och det är troligtvis det nu också. Det är bara att rycka av de här listorna. Hur lätt som helst, det sitter som ploppar bara. Så att har ni fräscha sådana listor så är det inga problem att rycka ut dem. Men på den här, det känns som att om den går sönder så kommer vi inte hitta ny. Så vi låter dem vara. Vi maskerar dem helt enkelt. De här är ju matta original, så de tar vi också maskerar. De här ska vi ta och lägga på lite coat på sen, tror jag. Eller om det blir trim coat eller vanlig base coat. Det märks. Ja, men den här tror jag att det går lätt att ta bort i alla fall. Ska se. Titta, den lyfts uppåt i alla fall. Så. Very good! Nu skulle jag nästan kunna tänka mig att det kommer komma fram hemskt snuttigt snusk här nu. Den är extremt repig, så den här kommer också göra alltså helhetsintrycket när den här går från att vara typ matt till superblank. Titta här som är insidan som det ska se ut. Eller ja, den här är också lite repig, men insidan versus utsidan. Big difference. Det här sporthandtaget och sportvingen, de är ju inte speciellt snygga i finishen, så att jag tror att de lämnar vi helt och hållet, sen så målar vi om det istället. Eller så får nästa ägare rättare sagt måla om det. Som sagt, jag sa det tidigare, den här lacken är ju väldigt, väldigt mjuk. Jag tänker att vi gör en 50-50 på hela huven för att det ska vara kul. För er som inte har kikat på oss förut, så fulltrissan, det är den som avverkar bäst. Heavy cut, polermedel som avverkar bäst. Sådär. Ja, det här är ju en plexi-ruta kan man säga, precis som på en husbil eller en whatever, husvagn. De blir ju ofta så här tråkiga och det är väldigt lätt att, så länge de inte har spruckit, för det kan de göra ibland. Ibland så krackelerar ju plasten helt och hållet. Så tog det slut på tejpa därför. Då krackelerar plasten och då är det inte så lätt att få till. Men du polerar den precis som resten av bilen. Nu ska jag försöka göra det på ett snyggt sätt här också. Så håller ner den där.
Ja, det är ett riktigt dåligt sätt att försöka göra snyggt. Men bara det där lilla, om jag har en duk, torkar vi där. Så drar vi där, så ser ni ju förhoppningsvis skillnaden. Så jag ska polera av hela den där så den kommer se ut som ny. När jag tittar på den här bilen, då tänker jag så här 90-talet, typ Matfors. Korvkörren där i Matfors. På kvällen, det är killar och tjejer som hänger där lite grann. Så man åker och tar en raggaball eller en mjukglass kanske. Sen går den tiden så gick ju den här bilen bra. Det var en cool bil liksom. Ja, men den var ändå över. Den här var ju aldrig så här, du vet en 240 kunde du köpa 500 spänn besiktad som var helt okej en period liksom. Men de här GLT:n och turbon, de var ju ändå så här, man hittade dem inte så ofta. Det fanns ju absolut, sen har de ju gått som folkrace och rallybilar mycket. Så att mycket har liksom sorterats ut där också. Men hur som helst, så det är inga så här, det var rätt cool. Det här var typ, Robin, det här var som en AMG. På riktigt, en E63 AMG, det är ungefär samma status på den. Ja, men alltså, som sagt, nu hade inte jag en GLT. För jag var fattig, så jag köpte en vanlig GL för 500 spänn. Ja, det var ju precis det jag sa. Man kunde köpa en besikt. 5-7 tusen spänn. Ja, precis. En vanlig 500 000 1500. Som var, det var bara, jag inte visste vad rostig skärmkanter, men det var bara besiktad. Ja. Men jag sa just det, att jag tänker så här på 90-talet, alltså där innan du och jag, alltså när de här var lite het, då åkte man i Matfors, åkte man till korvmojen och det var liksom den, det var lite cool, det var som AMG-marschen idag. Tänk dig en turbo. Typ som en Göta kanal. Då åker han ju en 240 turbo. Det var ju typ en sån lanserings första film som gjordes med en 240 turbo. Så där hör ni ungdomar. Där är en the good old days E63 AMG. Fast bättre på alla sätt. De här stripesen, de sitter ju rätt okej. Däremot så man får inte jobba upp, alltså kör inte så att det blir riktigt varmt, för då smälter de ganska fort. Det är inga större problem att jobba upp så mycket värme så att de här blir för mjuk och följer med liksom på lertrissan. Men du kan polera över dem om du tar det lite lugnt. Tjenare Robban! Tjenare! Tjena! Ja, här sitter jag. Samma ställe, sen jag gick inte ens hem igår. Det här kommer ju bli typ utställningsfeeling på den här bilen. För att man får bort typ alla repor och skavanker. Jag har ju fixat riktigt 2K-lack som man lägger i stenskott och sådär med. Så att den kommer bli riktigt, riktigt fin. Det är ju det som är grejen och det är lite roligt. Det enda som inte är roligt, är att, eller det är ju fantastiskt roligt, det är att vi har ju sjukt mycket att göra bortsett från den här bilen. Men nu kommer ju, idag är det tisdag. På fredag så ska den här bilen vara klar. Plus 6000 andra saker ungefär. Så vi har det vi gör. Och det här är ju definitivt det roligaste av alla de uppgifterna. Fortsättningen av den här bilen är ganska rolig, vet vi nu. Så att det kanske blir en liten episod på den saken också så att säga. Där den hämtas och körs hem eller fraktas hem. Ja, men några supersnabba tips om när man ska göra en sån här grov polering. Den här bilen är ju väldigt repig. Då kör man ulltrissa och heavy cut, första steg. Det här är inte alls så att ni ser vilken yta vi får. Det är inte alls så att det så här slipar och lacken kommer försvinna på en gång. Utan det är bara det att den avverkar väldigt bra, men den lämnar också ett väldigt bra resultat. Och den är väldigt lätt att köra med. Så att man tar, nu har vi lagt på lite grann på den här trissan redan så den är liksom lite mättad. Men du tar lite lagom sådär. Det ska inte gå tjockt och vara liksom en tjock hinna, utan det här är 3, 4, 5 bilar ur en sån här flaska liksom. Och sen så kan man dra ut det lite grann sådär om man vill. Och sen så är det bara att köra igång. Kör på ganska högt varvtal. Var inte rädd att trycka. Man får inte trycka. Om man är osäker så kan man ju alltid känna med handen. Alltså dra en passage och sen så känner du, är det här hett eller är det bara lite, alltså varmt kan det vara, nästan hett, men det får liksom inte bli kokhett. Och sen är det bara, man måste hålla lite balans på maskinen, men det går fort att lära sig. Så det är bara att som ni ser, maskinen är ju så lättkörd att det sticker inte någonstans. Du kan inte ligga och sova samtidigt som du kör det, men den vibrerar ju väldigt lite också. Så det är superenkelt. Så det är så här, kan man hålla så, man hålla så som man vill.
Och det är många nybörjare, speciellt de som vill så här, oavsett vilket system man kör, så har man mycket tid, nu ska vi inte rigmarola iväg här. Alltså oavsett vilket system man kör så är det ju, alltså trissan är ju lika viktig som alltså kombinationen trissa och medel är ju lika viktig som de var för sig. Kör du en ulltrissa med finishmedel så funkar inte det något bra. Kör du en heavy cut med finish så tar inte det något bra heller. Men kör du heavy cut med ulltrissan så avverkar den extremt bra. Så att det är jätteviktigt att man har rätt. För det är många som köper ett medel och köper en grov rubbing och sen har man en mjuk trissa från, man inte vet vart den kommer ifrån. Och så men det funkar ju inte så bra. Men det är ju 100% för att kombinationen är fel så att säga. Så det är värt att tänka på. Och sen som sagt, trycka. Var inte rädd för att trycka. Det är många som säger att maskinen ska liksom göra jobbet. Och absolut, det ska den göra. Men du behöver ändå lägga lite liksom axlar på. Du måste hålla lite tryck på maskinen om det ska hända någonting när det är riktigt repigt. Kör du finish-steget eller bara ska finpolera, då behöver du inte trycka alls. Men ska du ha bort repor snabbt, lägg lite axlar på. Jag skulle säga att det största, eller ett av de största liksom problemen, det är att folk blir för teoretiska. Alltså, det är så här, men det går inte, man kan inte köra, man kan inte göra man kan inte göra så, utan kör bara. Det är så, jag får så sjukt mycket frågor, alltså typ så här 5 gånger varje dag så är folk så här, jag vågar inte. Vågar inte, det är bara att köra. I värsta fall kan du typ köra igenom lacken på din bil och det är så här, visst är det en Ferrari så men liksom det är en lång väg, man ska tabba sig rejält innan man kör igenom lacken, så att det är så här, kör bara. Det är mitt tips, det är typ det bästa tipset, börja. Och så här, ni behöver inte vara världsmästare innan ni sätter igång, utan skit i det där teoretiska, alltså absolut läs på innan, men inte, det finns ju många som de lägger mycket mer tid på typ faktiskt läsa om teoretiska lösningar på saker än vad man faktiskt gör det och lär sig, för det är det, man måste lära sig sakerna innan man kan det. Och det gör man bara på ett sätt. Ja, men nu har vi alltså kommit till polish and sealant-steget. Som jag sa, den här lacken är mjuk. Alltså det ser ju skitbra ut redan bara med heavy cut. Men då kör vi polish and sealant. Det kan ni också göra. Se här, det är inte ens avtorkat riktigt med heavy cut. Men du kan köra liksom vått i vårt, så kan man inte säga med ett polermedel kanske. Men det går att köra direkt på i alla fall. Så är det bara att ut och köra, det här behöver man inte... Ja just det, nu kommer Martin också tar hela rampljuset. I alla fall, så... Det här är inte som, man behöver inte fokusera lika mycket. Nu ska vi bara ta bort de här små mikroreporna som eventuellt ull och heavy cut har gjort. Och sen så ska vi lägga, så blir det ett skydd då. Så det är bara att köra. Slappa av, sätt på lite bra podd i lurarna och sen så kör man. Så ser man ju här, förhoppningsvis i kameran, vilken otrolig förbättring det här blir. Det är ju liksom, det här är typ så här, kanske inte riktigt utställningsskick, men väldigt nära i alla fall. En blankare 240 så här hittar vi nog inte i Östersund idag i alla fall. Eller för den delen på så många andra ställen. Det är liksom inga repor kvar här nu. Det är bara blankt och hårt. Det är riktigt snyggt. Det kommer bli kul att få leverera den här bilen. Time is of the assassins, eller vad man säger. Det är bråttom nu. Här har jag börjat kört. Ser ni en liten 50-50, eller pågående 50-50 i alla fall. Väldigt snyggt blir det. Där är alltså trim coat. Det är ju våran keramiska plast och på svarta ytor så här. Svårare än så här är det inte. Man lägger på och sen torkar man av överflöd efter en liten stund. Och det blir vansinnigt snyggt och det blir inte liksom fettigt eller så, utan det här kommer vara helt snustort och ha en extremt vattenavvisande yta när det är klart. Sen så torkar man av överflödet så här tills det blir en jämn och fin yta. Så det ser ut som nytt, inte mer eller inte mindre. Bara perfekt. Sen ska vi öppna dörren också, men jag drar mig väldigt mycket för att öppna dörren eftersom att det luktar så illa in i bilen. Det här går ju att köra på gummit också. Så ger det också en väldigt trevlig effekt. Då tar vi även där på de här plastfälten. Vinylfälten. Jag tror
att det går att köpa de här vinylfälten nya. För de här är ju fina men inte perfekta. Och nu är det bara att vi ska göra det här på hela bilen. Och det är det här som sånt här gör ju typ inte lika stor skillnad som poleringen. Men det blir ändå extremt, liksom när man får till den här sista finishen. Det är ju väldigt mycket jobb men det gör otroligt mycket. Ger mycket bra feeling också. Och nu ser man ju verkligen hur, alltså vilken förbättring det blir. Och så kan vi även ta här på den här. Och som sagt, det här blir inte som en silikonprodukt så att det är liksom fett och man tvättar bort det på 2 tvättar, utan det här håller oftast liksom flera år. Det här blir så vackert och hållbart. Nu börjar det faktiskt dra ihop sig. Nu är det tyvärr så att jag har tappat bort den där. Jag vet inte riktigt vart den tog vägen, men en sån där går att köpa för typ 5 spänn eller någonting annars. Hybriddags i alla fall. Sista touchen. Och det kan man ju lägga på alla blanka material egentligen. Men nu ska vi lägga ut det på huven och demonstrera. Och då gör man så här, man lägger ju hur man vill. Du kan lägga i rutnät eller du kan lägga runt, eller så länge liksom det är en ren och fin yta som du lägger ut på. Du ska täcka hela ytan. Det är liksom om du kör i cirklar eller om du kör så här. Så länge du täcker, och det ser du när du har liksom ett motljus. Och så ser du till då att ytan är ren hela tiden. Och det här gör vi för att du får en annan, bättre avrinning än bara polish och sealant med hybrid. Och sen så får du liksom en glans som är lite högre. Och den är ju, det känns också bra på sådana här veteran-entusiastbilar. Man kan även lägga på gummi, man kan lägga på plast. Alltså allting som ska ha lite lyster helt enkelt. Så får man som sagt titta, har vi täckt alltihop. Och det går ju också väldigt lite när man använder det. Man ska inte överdosera. Ni ser att, ni kanske inte ens ser man mönstret på kameran. Ja. För det är ju liksom, man ska inte lägga jättetjockt då. Och låta det torka liksom och sådär som någon form av super old school wax. Utan ja, men nu kör vi huven, torkar av, tar vi kanske ena sidan, torkar av, och sen så ska bilen stå någon timme inomhus och sen så är det bara ut i solen och äta glass, ragga brudar och åka på cruising om man nu vill göra det. Och då är det bara att buffa av, och det här går ju väldigt enkelt som ni ser. Det är ju bara att stryka av så här, och jag känner också att det blir ytterligare en hardhet på bilen liksom. Den här bilen kommer ju bli, jag ser fram emot, nu är solen framåt också, köra ut den förhoppningsvis om några timmar. Vi ska sätta igång nu och vi ska byta vattenpump, och samtidigt som jag börjar ta den invändigt. Så om bara kanske någon timme så kan den vara färdig att köra ut i solen och köra eftershots på hela det här fantastiska projektet. Vi vill ju också passa på att tacka för entusiasmen, för det har ju varit väldigt bra feedback på alla sociala medier. Vi har ju fått massor med följare på Instagram och TikTok och YouTube och många visningar på alla sätt, så det är kul. Och ni som inte har följt oss, passa på att göra det. Vi vill ju ha lite bekräftelse. Eller hur, Robin? Ja. Speciellt du som står där bakom kameran och mixtrar ihop alltihop. Det är du som är ansvarig för de låga tittarvisningarna som vi har haft tidigare. Bra, men då har vi det här. Nu är det klart. Ja, hörni, nu är vi klar med utsidan. Jag hoppas att ni har uppskattat det här och att ni kanske har lärt er någonting. Hur man polerar sin 2-färs eller varför i annan bil, mer eller mindre. Stort sett samma procedur. Nu har ju vi filmat innan när vi gjorde en motortvätt. Så den kommer komma på onsdag, och sen så kommer vi ta insidan och så ska vi serva den också, få igång bilen. Den ska hämtas i övermorgon. Så att, ja, nu ska vi typ ta en kopp kaffe och sen sätter vi igång med service och insidan.
Så får ni se det. Det blir ju typ nästa helg. Följ oss på YouTube och sociala medier och sådär. Så är vi väldigt tacksamma.